10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. Gröna pilen. Då ska hela Köpinggänget trycka på den där, klicka, ta, du vet när man är ute på internet. Brukar ni surfa någonting? Brukar du det, Tobbe? Ja. Vilka sidor brukar du vara på internet då? Vill du berätta det? Det kan inte jag berätta nu. Ja, okej. Så jag är ganska ny och då tänkte jag ta tillfället i akt och få vara med er här idag och imorgon. Dels lära känna er lite grann och så att ni känner igen mig och vi kan ha kontakt framöver. Klippa ner de viktigaste kärnverksamheterna som FUB har ju. Så jag kunde vara i Tuzla hösten 2006. Och vi spelade in den här filmen. Och vi samlade in pengar och gav bistånd till Tuzla. Ja. Och Tuzla har drivs av en daglig verksamhet som heter Dyban. I denna DVD får ni följa med på vår underbara resa till våra vänner. Den kostar 100 kronor. Stipendium varje år till en man och en kvinna, medlemmar i FUB, som genom sitt konstnärskap har visat stort intresse och begåvning. Och i år så har vi ska säga att i juryn, som då består av Stefan och mig och Sofie Solidis, men hon kunde inte vara med idag. Vi fick 9 ansökningar vid årets nominering. En tror jag blev underkänd för att personen som sökte var inte medlem i FUB. Så var det. Så vi hade 8 kvar. Och då skulle det vara en man och en kvinna. Och så skulle det vara en som skulle bo på landsbygden och en som skulle bo i storstadsområden. Sådana är reglerna. Och tyvärr så har vi ingen av stipendiaterna här ikväll. Det är faktiskt första gången jag varit med. Vi börjar med damerna. Det är Hanna Eliasson från, och vi tyckte att Hanna var väldigt honorna att nominera stipendiater varje år. Här har vi efterrätten på riksstämman. Det är
är en pistagepannacotta med en pistagekräm. Varma kläder med så kallad kåra. Inte konstigt när man ser råda. Det är det så kallt. Stackars barnens blir snart kallt. Det är så kallt. Stackars barn så blir det kallt. Det blir 800 grader. Lita på mig, du kan lita på mig. 800 grader. Kan lita på mig, du kan lita på mig. Vuxna barn och en vuxen fru. Anna-Lena Krog. Ja, för mig är det så att LSS är livsnödvändig. Den är livsnödvändig för personer med utvecklingsstörning och den är livsnödvändig för oss närstående. Och den är livsnödvändig för att vi ska kunna leva som Svensson. Jag vill försöka nyansera oss lite grann, alltså säga prata mera, gå närmare de här frågorna och se om det finns någonting att tillägga eller att, om det finns skillnad.
Jag ska bara lite kort ta upp om vad som vi har upplevt var vårt uppdrag från förbundsstämman förra året. Och då har vi i förbundsstyrelsen uppfattat att vi hade ett mycket tydligt uppdrag. Och det uppdraget var att rädda LSS. Och jag har inte varit med i rörelsen, men däremot har jag varit i kontakt med FUB vid ett flertal tillfällen under längre perioder i mina tidiga arbetsuppgifter. Jag har jobbat som skolchef på olika ställen i landet och särskolchef. Och jag har också varit med och kommunalisera särskolan. Och på det viset har jag haft en hel del kontakt och samarbete med FUB-föreningar runt om i landet. Jo, det nya medlemsavgiftssystemet då att vi ska betala in pengarna till Riksförbundet, nu skickar de tillbaka till lokalföreningar. Då tycker jag också att man skickar tillbaka till länsförbunden samtidigt. Och orsaken till detta är då att när vi började diskutera det här med centralt medlemsregister, då var tanken att oavsett var någon myndighet eller annan gick in i organisationen så skulle man alltid få samma siffra. Och eftersom vi nu samlar allting centralt så är det därifrån som man ska styra det hela. Och det kan inte vara så väldigt mycket extra arbete för kansliet, det tror jag inte. Så det är ett tillägg till det, och det innebär då i text att förslaget skulle bli så här. Förbundsstämman beslutar om oförändrade avgifter för år 2008. 110 kronor per huvudmedlem, 50 kronor per familjemedlem. När medlemsavgiften inbetalas till Växförbundet överförs den del som överstiger 110 kronor för huvudmedlem respektive 50 kronor för familjemedlem till lokalföreningen och dess länsförbund, eller jag vill ha det. Detta sker genom överföring till lokalföreningens och länsförbundets bank varje månad. Det är det vi inte är med. Och då som sagt kommer jag hoppas att ordförande eller ersättaren har gjort detta, men det tar vi nästa gång. Det var väl snabbt. Och dessutom så ska ni verka i motionens anda. Ja. Tack för det. Jonas. Vad säger du om helgen? Ja. Har den varit bra? Ja. Har det varit intressant? Ja, fast inte att sitta stilla så länge. Nej. Vilket har varit roligast då? Träffa mycket folk som inte har känt. Mm. Har maten varit god i helgen? Ja, Och dansen igår? Ja, på slutet var det bra. På slutet var det bra. Och karaokekvällen i fredags då? Mm, det var så kul. Sjöng du något? Ja, kallack. Självklart. Och Yvonne, är du nöjd? Ja. Ja. Vad är det bästa då? Bästa är den goda maten. Den goda maten? Ja. Och dansen igår kanske? Ja. Och tänker på dig.
maskinen. Kanske bara idag. Vattnet är varmt och luften står still. Jag sitter i skuggan, läser gårdagens blad. Snart är det dags. Ja, det var det. Och Bobbo, han var rätt rund under fötterna. Jag visst ska han leva, jag visst ska han leva. Jag visst ska han leva ut i hundrade år. Här idag. Ja. Och vi får besök ifrån ett ställe som heter Mosta. Vet ni vilket land det ligger i? Jag går till Tuzla. Hur kom det till att det blev Tuzla? Att det blev Tuzla, det var Röda korset här i Växjö. Hade en. Så behövde de ju alltid pengar där nere. Det var, och då började jag fundera på skapet. Ska vi hjälpa dem att använda i sitt arbete? Fick vi present så kan något vara. Jag gör fullt i svalor som flyger.
skär och smultrande gör jag åt barna, för det tycker jag de kan få. Och andra små roliga saker som passar när barna är små. Och jag gör så roliga ställen där barna kan springa. Jag var jag kastade igår. Filmen. Linan är... Den, brast inte linan, Nilla. Förra året. Här? Nej, på flotten. Jo. Vad ska vi göra ikväll, Alva? Ha en fest. I? Slåsrunen. Tror du det blir trevligt? Ja då. Till en riktig jubelfest. Gitarren stäm, stråken kläm, och glader han ska bli vår hedersgäst. Vi ska hotta hela långa natten och snudda stjärnorna som glimmar upp i sky. Kom bubbelskratt i 100 watt, och vilken sanslöst härlig syn. Glöm bort din ånger, hör ljuva sånger, här ska dansas en och annan galen gig. All din längtan och förväntan böljar ut som seglen på en brygg. Rulla in en boll och låt den rulla, vi ska fixa till en riktig jubelfest. Gitarren stäm, stråken klä... Vad är barnen heter det? Vad vill du ha, Anna? Ja,
Tänk jag börja med ungdomarna. Vi ska fortsätta med samlingsmålet. Vi hade ingenting som passade. Ja, som jag sa förut, då har vi gjort två filmer till. Och den, och denna är om vad vi gjorde förra året. Jedan je o tome šta su radili prošle godine. Vi, det var ett sätt att dokumentera det vi håller på med. To je njihov način da dokumentiraju to što rade, čime se bave. Och den, och den. Kažem da je za vaše sportske organizacije. Vart är vi på väg nu, Jens? Stockholm. Vad ska vi göra där? Ambassadörsutbildning. Var för någonstans i Stockholm? Singelstam. På Söder. Men handledarna ska få göra en annorlunda presentation och jag tänkte vi vänta med. Så att de som är kursdeltagare, de ska få göra en presentation. Och så tänker vi att jag bor i Växjö och jobbar på Burgers Bladies tryckeri. Hej, jag heter Alva Jansö och kommer från Växjö. Och jag jobbar i Lessebo och i Borås som underhållsskötare hos min kontaktperson. Då gör jag ett påstående. Det är roligt att gå på kurs. De som tycker att det är jätteroligt, de ställer sig och sebbar. De som tycker att det är så här kul, de ställer sig och samma. Och de som tycker att det är jättetråkigt, de ska ha så de känner dig, de vet vad det var. Nej, men Ebba får här så. Vad är det då? Vad är det för att vi skulle ha? Vart man är det då? Så då får man väl så känna att man har gjort lite. Ja, tycker jag var bra. Det var en bra fest. Jobbar mot, eller nej, mot rättvisa och för fattigdom. Det är inte rätt. Nej. För rättvisa och mot fattigdom. Nu tänker vi fortsätta med att berätta lite kort vad SIA är för någonting. Är det någon som vet vad SIA är för någonting? Nej. Lika vänliga. Alla är lika vänliga. Roligt. Det här är så roligt. Nej. Vi kommer inte vara så söder och bor. Det är släkt människorna. Men du lika vänliga. För att komma med ett förslag. Vad gör du nu? Jag jobbar med tjejen. Jag jobbar inte tjejen med att... Ja, så sorry. Det är jag som är lite trött. Du har rätt. Hur är det en minne, kom du? Nej, men det är svårt. Ja, just det. Vi har berättat vad tjejen gör. Men det är ju alla de här sakerna vi gör. Katastrof i Sverige. Så att det finns inte tillräckligt med mat. Och nu ska ni få ta en lapp. Och har ni tur så kommer ni att få mat. Har ni otur så kommer ni att bli utan. Vad ser jag på lappen? Fattig. Blev du fattig? Och Gunilla blev? Fattig. Fattig. Varsågoda. Får jag göra något åt det? Sorry. Så här ser det ut i världen. Det är rätt många fattiga och rätt få rika, eller hur? De rika har rätt mycket som de skulle kunna dela med sig av. Till de fattiga som inte fick så mycket. Hur känns det att vara fattig? Mm, ja, det blir ingen vidare. Ingen vidare.
försöker och så och så och så. FUB. Och FUB. Jag ska skicka ungefär minst 1000 mejl. Vad är det för mejl du skickar? Och den första jag ska lämna ifrån till är Jonas Norrby. Jonas. Grattis Jonas. Tack så mycket. Alvar, vad är du? Ja, en ambassadör 26 ska man få. Här Alvar. Ja. Grattis. Och hur tycker ni att helgen har varit då? Roligt. Bra. Har ni lärt er mycket? Ja. Vet ni vad tjejer står för nu då? Ja. Vadå? Det är inte precis. Solidarity. Tillgänglighet. Mänskliga rättigheter. Mm. Är ni trötta nu då? Mm. Snart är vi i Alvesta. Mm. Vi tackar dig för den här gången. Ja. Ta dig med Jonas. Hej då. Det är det allra vanligaste kan jag säga, och jag brukar kalla det våran bästsäljare. För att det är så vanligt att det nästan alltid är slut i lager. Fastän vi beställer 5 åt gången och sådär så är det nästan alltid slut. Så det är en timme, är 4 stycken. Vad hette tavlan? Sigvart dygnstavla. Det visar också tiden digitalt. Och finessen med den här, det är dels att man kan skriva på den, den är en whiteboard. Men man kan också, den är magnetisk, så man kan alltså sätta bilder. Med magnet. 14 i 7. Ja. Och så är den. Varenda gång man trycker så får man reda på vilken dag det är och vad klockan är. Och den kan även säga om det är middag eller kväll. Och man kan välja 3 olika nivåer på meddelanden. Sen kan man så har det inte blivit så. I alla fall det är samma sak här. Du lägger in dina aktiviteter. Lägg till aktivitet. Och så kan man då välja. Om man ska vara enstaka, en hel dag eller en återkommande aktivitet och sådär. Vitsen... För du vet att du... Jag sitter i Klippangänget. Nu är det dags för den årliga julfesten. Thank you.
Och nummer tre, det var 114. Jaha, nummer 62 i luften. Har du fått tur, Harald? Har alla fått en present? Vinst eller? Ja. Aha. Okej. Okay. Ja, jag fattar. Jag följer dig. 106 har jag. Den. Fin är paketet. 195. Packar de upp sina vinster. Vann du något, Göran? Vad vann du? Åh, det är en sån du ska ha i sig. Ja. Några andra lirare och lilla jag har satt upp en skiffelgrupp i vårat lag. Det har blivit populärt bland vår publik, så nu skyfflar vi i målen till musik. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Till Italien berger oss for en dag för att leta gubbar till vårt VM-lag. Många trodde proffsen allt för gamla var. Döm om deras hetna när Bergerus sa. De hänger med, de hänger med. Av någon anledning så gör de faktiskt det. Sen i VM gick det faktiskt ganska bra, fast det många idrottsredaktörer sa. Detta lag har ingen chans att hänga kvar. Det var då som gubben Skoglund gav sitt svar. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Jag och Lidholm liksom Gölle och Hamrin får rätt ofta frågor om ekonomin. Själv behöver jag ju aldrig. Hur är det? Vad dricker du? Du har två glas. Okej. Okay. Och sen är det vin och öl och kycklingspel. Och Jeppe då? Det är ananas. Och vitt vin. Två glas. Vad dricker du, Jeppson? Jeppe, vad dricker du? Hallå, hallå. Hur mår du? Jag mår ganska bra nu. Vad har du för förväntningar för i afton? Väldigt höga förväntningar på Anna Bok. På? Anna Bok. Anna Bok. Ja. Rickard och Ray anländer ju inte förrän imorgon, så att, då blir det ju en höjda kväll. Men vi hoppas på Anna Bok kväll, det gör vi faktiskt. Okej. Ja. Vi återkommer. Men just nu har jag ett större problem, och det är vilken snus jag ska köpa. Okej. Okay. Här har vi Toms födelsedagsdrink som man ska få av Gunilla och Pernilla. Må leva, ja må leva, ja må leva ut i hundrade år. Yeah.
morgon, Tom. Kan du komma tillbaka?
dansar med en vinnartjej här så att jag kan checka loss ordentligt. Who can say?